är tillbaka här efter burnout. Följt med både Magnus Johansson och Anders Lindqvist. Magnus i den färgmässigt hårdefinierade bilen. Vi kan ha lite olika uppfattningar, sa jag igår. Jag tittar ut mot den röd. Till en breakout med 600 delar och vår vinnare heter Magnus Johansson från SHR Mantorp och Motala.